En ung man dödades under onsdagskvällen i en skottlossning på Annelundsgatan i Malmö. Och enligt ett vittne till Kvällsposten ska det ha låtit som om någon sköt med ett automatvapen. Polisen uppger att någon eller några öppnade eld mot ett större sällskap. Det var strax efter 21:30 som det första larmet inkom till polisen. Ja, vid 20:15 så sker ett mordförsök på Fosievägen. En man blir beskjuten i en trappuppgång. Från den platsen lämnar två stycken bilar. Vi anträffar den ena bilen tom och den andra bilen blir stoppad och kontrollerad. Där finns tre personer i och de är nu anhållna misstänkta för mordförsök. Personen som polisen anträffade skadad fördes till sjukhuset och bara 20 minuter senare inkom ytterligare ett larm om en skottlossning cirka 3 kilometer från Annelundsgatan. Det stämmer och då är vi på Agneslundsvägen vid Rosengård där en man i 20-årsåldern blir beskjuten när han befinner sig med ytterligare ett antal personer i sin närhet. Det sker en skottlossning där han blir träffad och avlider sedan på sjukhus. De andra personerna blir inte träffade av något skott men de har ju blivit utsatta för mordförsök. Och ingen person är frihetsberövad i anslutning till den skjutningen? Nej, vi jobbar nu med att ta in allt tänkbart material. Det finns en del vittnesuppgifter från området. Vi tittar naturligtvis också på offret för att se om det fanns någon specifik hotbild eller om han har varit involverad i någonting som skulle kunna leda till att han blir utsatt för detta. Det finns uppgifter om att en nära släkting till offret själv föll offer för en skottlossning och dog i Malmö för lite mer än ett år sedan. Kan du kommentera det? Nej, jag vill inte det.